Ignatius av Loyola var en adelsman som levde i Europa i början på 1500-talet. Som många andra adelsmän började han sin bana som officer. Men när han låg där sårad efter strid så läste han om Jesus och om helgonen och deras liv. Och han bestämde sig för att tjäna Jesus. Han studerade det till präst. Han gjorde en pilgrimsfärd till det heliga landet. Och tillsammans med andra studenter så startade han en gemenskap, Jesu sällskap. Det var det som sen växte och som fortfarande finns kvar som jesuitorden. Nu är Ignatius själv ett helgon i katolska kyrkan. Och den ignatianska andligheten lever. Det är ett sätt att be, ett sätt att tänka kring beslut och framförallt ett sätt att leva med Gud i vardagen. Och vi ber med en bön av Ignatius. Herre, låt ingenting dra mig bort från din kärlek. Varken hälsa eller sjukdom, rikedom eller fattigdom, varken ära eller vanära, ett långt liv eller ett kort liv. Låt mig aldrig söka eller välja att vara någon annan än den du vill att jag ska vara. Amen.